Sen har vi toleransia och här satt jag en trea förra gången, det kommer siffran den 16 november. Jag sa förra gången att jag var neutral till svagt positiv och påminner om att den här lågpunkten såg spännande ut. Och sen har aktien fallit tillbaks ner och håller nu på att testa av primärtrenden. Och så länge den är intakt och håller så är det väl bra, men om det här utseendet som vi ser som har påbörjats lite grann med nya, lite tendens till nya lägre bottnar och eventuellt en tendens till en fallande trendkanal, så är det ju lite svagt negativ. Jag är fortfarande, förra gången så att jag var neutral till svagt positiv när vi var här borta då, såg den här uppgången och konsolideringen. Nu är jag helt fallit tillbaks till neutral. Ännu så länge inte negativ, men neutral, vill gärna se att köparna tar tillbaks den här nivån som vi ser här. Innan, framförallt innan vi ser att den här lågpunkten här nere punkteras, för det tror jag kommer trigga ett tilltagande säljtryck. Det var då Tolerantia 16 november, som sagt kom det siffror där.